har någon... Jag är din bror. Jag vill inte ha dig till bror. Men jag vill ha dig. Då är din syster min syster också. Då är min syster... Va? Då är min syster din syster. Nej. Då är din syster min syster också. Då är din syster min syster också. Ja. Vadå? Vadå? Du får komma med tårta lite oftare tycker jag. Ja. Ja, får jag göra det då? Här får du den här. Men är du min bror? Ja. Okej. Men jag vill inte ha dig till bror. Men jag vill inte ha dig till bror. Men jag vill ha dig. Ja, det räcker.